Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi gå igenom min stora lilla påse. Min påse med empties. Och för er som inte vet vad empties är, så är det alltså allt mitt skönhetsskräp. Allt skräp, eller allt smink, skönhet, hudvård som jag helt enkelt har tagit slut på. Ska vi gå igenom den här videon? Är det bra? Skulle jag köpa igen? Har jag redan köpt igen? Etc. Låt oss prata om det. Det första jag tagit slut på är ifrån Sankt Jörgen Park. Det är en spa-anläggning, eller en konferens och spa-anläggning här i Göteborg. Och vi köper alltid en sån här när vi har varit där. Det är deras hand soap, för den här doftar helt magiskt. Alltså jag älskar den här, pratat om den i MTC flera gånger tidigare. Helt fantastisk, ganska snygg också, står bra i badrummet liksom. Kommer absolut köpa nästa gång vi är där igen. Det blir sådär, du vet, två gånger om året, och det blir lagom att ha en sån här ett tag. Superhärliga, skitbra två. Så om ni någon gång är på Sankt Jörgen, då har ni ju använt den här, för den är ju alla deras pumpar liksom på anläggningen. Då tycker jag definitivt att ni ska köpa med en hem i alla fall. De är kanonbra. Senarna har jag gjort slut på lite, nu ska vi se här. Om jag hittar båda delarna, men jag har tagit slut på båda delarna utav Olaplex. Alltså det här är Olaplex Intensive Bond Building Hair Treatment nummer 0. Och någonstans här i, den kommer väl om en stund här, så finns också hårmasken eller så, nummer 3 då. Jag gillade de här jättemycket. Om ni vill höra mer mina tankar om Olaplex, så finns det en video där jag recenserar hela Olaplex efter att ha använt dem oavbrutet utan någonting annat i mitt hår i 6 månader. Så det finns en stor lång recension på Olaplex. I really like it. Really good. Jag har tagit slut på, eller nästan i alla fall, det är lite smårester i den här, men det gick inte att pumpa länge så jag orkade inte. Det här är från Babor och det är deras hyöl som är deras cleansing oil och deras rengöringsmjölk. Gentle cleansing milk. Och jag älskar de här. Babors hyöl har jag gått igenom otagligt. Alltså vi snackar, jag vet inte om 10 räcker. Det är en av mina absoluta favorit första stegs rengöringar. Tar bort allting etc. Jag använder den inte med den rengöringen sen som är steg 2 som rekommenderar, den är inte så big fan utav, utan då gillar jag den här bättre. Det är gentle cleansing milk. Så jag använder det första steg, andra steg. Har gått igenom flera stycken utav båda, framförallt oljan. I love it, it is really good. Inte speciellt dyrt, väldigt vad heter det? Inte speciellt dyra, väldigt dryga. Kan verkligen rekommendera om ni vill ha en tvåstegsrengöringsrutin och inte riktigt vet var ni ska börja, så tycker jag att Babor är ett jättebra alternativ. Lätt att få tag i också, pumpar också, vilket jag verkligen tycker om. Och de här är rätt stora också, det är 200 ml. I love them. Jag har ännu mer hårgrejer här, det är mycket dusch här. Jag har gjort slut på schampo, balsam och hårinpackning ifrån Elvo. Elvo är ett svenskt märke. Det här är moisturizing-serien, den blåa. Jag har tidigare använt volumizing som jag älskar. Det är en av mina topp 3 schampon och balsam genom all time. De här moisturizing var nice, men jag föredrar de gröna volumizing. Och de har jag faktiskt beställt. Jag har lite schampon och balsam och sådär som jag håller på att testa just nu. Och som jag verkligen tyckt om, men jag älskar dem inte riktigt. De här var också okej liksom. Volumizingen älskar jag, Olaplex shampoo balsam älskade jag. Älskar ju Shein ifrån Body Shop. Just nu håller jag på att testa, jag har bara 2 duschar in eller på den kanske. Det är i alla fall Lövengrips nya volumizing shampoo balsam. Vi fick den i pressprov när vi var på Daisy Beauty Expo. Så de håller jag på att testa nu, men de här skitbra, would buy again, men jag föredrar volumizing. Och den kommer jag absolut köpa igen. Nu har jag köpt den, för övrigt. Så vi ska se här. Sen har jag en dagkräm och den är inte riktigt urskrapad, men nästan. Det är så jag orkar inte hålla på i kanterna, jag är lite lat på det sättet. Det här är i alla fall från Tash Sisterhood och det är deras Epic Deep Nourishing Glow Moisturizer. Det här är en av de bästa produkterna som Tash har. Jag har gjort ett betalt samarbete tidigare med Tash här på min YouTube-kanal. Älskar Tash, älskar den här moisturizern. Gjorda i Italien, ett svenskt märke. Superhärliga produkter. Kostar lite mer, men de är så värda, det tycker jag ärligt talat. Och det här är en av de bästa produkterna som de har i sitt sortiment tycker jag. Löjligt bra. Jättefin lyster, inte för tung men ger mycket näring, glow. Och vad den heter, glow moisturizer. Den är bara så himla nice. Jag älskar den här, bästa som Tash har. Jag har gjort slut på en solskydd och det känns som att jag går igenom lite solskydd, men jag har alltså
typ 35 stycken. Nej, men jag har kanske 20 öppnade solskydd, så jag går liksom inte igenom dem för jag använder så mycket olika. Men det här är Supergoop som är Unseen Sunscreen. Det är SPF 40. En av de bästa solskydden tycker jag på marknaden. De har lite olika solskydd. En liten läppal som här som ligger och klumpar sig. Men jag tycker verkligen, verkligen om just Unseen Sunscreen. Jag tycker att den är jättetrevlig. Trevligast av dem allihopa. Och it's really good. Den är lite dyrare, men jag tycker definitivt att den är värt det. Jag ska se om jag kan få ut jättelite till. Jag ska visa konsistensen, tänkte jag. Ja, det är som en gel. Den ser lite ut som vaselin i konsistensen. Och sen så lämnar den lite det här silikoniga, ni vet. Att det blir liksom lite utslätat. Perfekt, i alla fall jättegod. Lämnar ingen glansig yta eller någonting, utan sjunker in jättefint. I really like it. Rekommenderar verkligen. Sedan har jag en av mina favorit ansiktsmasker och nattmasker of all time. Det är Dermalogicas Skin Hydrating Mask. Och det är en återfuktande ansiktsmask som jag brukar använda som kvällskräm. En av mina absoluta favoriter också. Jag har verkligen haft ett favoritchok här med hudvård. Men den här är skitbra, värd varenda liten krona. Finns i lite olika storlekar, jag tycker att den här storleken är bäst. Skitbra, också inte speciellt flottig, men väldigt mycket fukt, väldigt mycket jobbar väldigt mycket med hudbarriären för att huden ska känna balanserad och inte torka ut över tid. I love it, kommer 100% att köpa om. Jag har ett torrschampo ifrån Lyko, det här är det svarta. Jag har framför mig här som förut också typ är slut. Den genomskinliga, den här får vara med nästa MT sen. Det här är alltså det svarta torrschampet ifrån Lyko. Det här tycker jag jättemycket om, men jag har inte längre svart hår. Man blir väldigt svart av det här. The Clara är minst lika bra, jag tycker jättemycket om dem. Kommer definitivt köpa om The Clara. Det pratar jag om då i nästa MT. Men den svarta får tyvärr gå, det är lite kvar den här som sagt. Men det får vara det eftersom jag inte längre har svart hår. Jag har inga vänner som längre har svart hår, tror jag. Lite fransar har fått åka på det. Ett par ifrån Felicia Överklevs My Fave. Jag älskar de här är skitfina, men de har fått gå i graven. Och jag har också härifrån Champions Lash, så har jag stylen. Ska se, det står på insidan. Nej. Det stod inte, nej men gud, på baksidan. Bebe, jättefina. Båda de här är väldigt lika varandra i typer av style på frans. Älskar båda. Har redan köpt för nya Felicia Överklevs. Absolut fantastiska, tycker jättemycket om. Super nice, super nice. Jag går igenom ganska mycket fransar, de brukar jag glömma bort att lägga mina empties, men det är som det. Jag har gått igenom två stycken såna här servettgrejer ifrån Depend. Det här är mina favoriter. Notera att jag inte brukar använda dem här på ansiktet, utan jag brukar använda dem typ för att ta bort swatches och sånt på händerna. Och jag har alltid ett sånt paket redo. Det här är, har igång på bordet. Vet ni, jag behöver rensa här under ögonen, vid cut creaset, allt möjligt under jag sminkar mig. Så är det här mina favoriter, och den här också från Depend. Det här är deras micellar pads, så någon av de här använder jag. Och så ser ni säkert ganska ofta, speciellt när jag livear och så, tänker jag. Älskar, ett måste, även om inte jag tar bort sminket med det. Jag skulle rent krasst kunna ta bort sminket med det. Men jag använder alltid en oljerengöring, även när jag är iväg. Det går snabbare och det är mycket, mycket mer effektivt. Så, men de här älskar jag, de är billiga, de är lätta att få tag i. Och det är lätt att få bort swatches och när det är annat ner och så. So, that's some of that. Jag har också en duscholja ifrån Ida Varg, och det här är deras Hydrating Shower Oil. Jag älskade den här. När den här släpptes så fick vi ett pressutskick, eller jag fick ett pressutskick med de här. Och de kom, exploderade, PostNord hade mördat i paketet. Och sen så fick jag bara, när de skickade ut nya då, för det var shampoo och balsam och sånt i den också, så fick jag bara den här doften. Så jag har ändå testat de andra. Jag vet inte om det är olika, alltså att de funkar olika bra, men de här kan jag verkligen rekommendera i alla fall. Den här som heter Hydrating, den är skit, den luktar så jäkla gott. Och det som är så gött med oljan är att när den kommer på huden och man gör så här, då löddrar den nästan lite i alla fall, den emulerar liksom direkt. Och den är bara så himla bra, jag tyckte jättemycket om den här, skulle definitivt, kommer kanske antagligen köpa igen. Jag har ganska mycket duschprodukter alltid hemma, men jag tyckte jättemycket om den här. Så skulle absolut rekommendera, är du torr, vilket jag är på vintern, eller jag är alltid torr, men ännu mer på vintern. Då tycker jag att det är ett jättebra alternativ, för det känns som att man inte är riktigt lika torr efter duschen. Jag har en mascara ifrån The Body Shop. Vad kladdig den här var, någonting jag läckt här i. En mascara ifrån The Body Shop. Det här är deras Volumizing Supervolym. Jag har haft den här i min jobb necessär, men jag jobbar ju inte längre.
Eller jag jobbar ju bara med er numera. Så att den har åkt här i. Jag tycker jättemycket om den här, den är bra. Och det är samma sak med den här. Det här är Body Shops Shine Lip Liquid i Peach Twist. Den slängde jag också nu för den har legat och varit äcklig i min necessär på jobbet. Trevliga, absolut. Jag har ett torrschampo ifrån Budgie. Det här är favoritschampot. Eller torrschampot ifrån Budgie. Det är deras Volume Dry Shampoo. Sorry. Den här har jag också pratat om tusentals gånger, känns det som. Jag vet inte hur många såna här jag har gått igenom. Superhärlig för att ge den här volymen och den här så. Jag skulle säga att den här är minst lika bra som Living Proofs Full Dry Volume Blast, som jag använder just nu. Jag tycker att den här är skitbra som ett alternativ. Mer som en stylingprodukt för mig än ett torrschampo. Men jag gillar också att det mattar ner lite. Jag som är väldigt såhär, jag pillar med väldigt mycket lugg och så. Jag går liksom och rör håret hela tiden. Så jag blir ganska oljig på yttre delen utav håret liksom. Skalet liksom hela tiden. Så då gillar jag bara, ni vet. Super nice. Älskar verkligen. Om ni ska testa någonting från Budgie så tycker jag definitivt att det är den här. För den är så himla bra. Jag har en liten duschtvål ifrån Lush. Det är deras Very Very Frightening. Älskar den här. Doften är fantastisk. Dock så är den jättegul som ni ser. Och den här stainade vårat duschdraperi. Och det gick inte på duschen heller. Eller i tvätten menar jag. Det tyckte inte jag om. Men jag älskar doften. Älskar du när du rengör. But I won't buy again. Eftersom den stainade. Skiten ur det. Jag har lite såna här packets här i botten. Det här är, jag har flera såna här i. Det här är såna här exfolieringspack ifrån Dr. Dennis Groff. Sjukt effektiv skrubb till ansiktet, eller exfoliering till ansiktet. Älskar, de är tänkt att man ska kunna använda dem som sin varje dag exfoliering, fast inte riktigt varje dag. Men alltså förstår ni, den löpande då. Men jag brukar göra det som en rutin liksom, att använda de här svinbra. Jag har också en hel hög såna här under eye patches ifrån Beauty Act. Det är ju en av mina absoluta favorit eye patches. Jag har använt några olika såna här. Make My Day är det här från Foreo. Du vet, min Foreo UFO. Du vet, maskinen som jag håller. Det här, den är trevlig, den här Make My Day. Det är inte min favorit. Min favorit är, jag vet inte om jag har några här i, kanske. Min favorit är i alla fall Natt, den som är mörklila. Och H2O. Har jag. Och sen har jag också en sheet mask ifrån Beauty Act Glow Solution sheet mask. Jag vet att jag har maskat för det här ganska många månaders grejer. Och jag vet att jag har maskat mer, men jag har glömt att lägga dem här i. Men den här var jättetrevlig. Den här skulle jag kunna tänka mig att köpa igen. Den här fick jag i någonting. Inte i PR tror jag. Kanske i någon box eller något. Kanske fick de en vän, jag minns inte. But I really like this. Jag skulle kunna tänka mig att köpa ett sånt paket. Jag har tagit ut på en concealer, och det här är Born This Way Multi-Use Sculpting Concealer från Too Faced, en av mina favoritconcealers, men jag är jättetrött på den. Den här var så himla stor. Det här är 15 ml. Den här har räckt mig för alltid, men nu är den slut. Älskade den så mycket, så bra. Jag älskar också applikatorn på den här. Den har börjat härskna lite nu. Den var jättehärlig. Superbra verkligen. Perfekt skulle jag säga om man gillar att använda concealer men inte foundation. Typ för att man kanske använder lite mer concealer då, men inte bara behöver inte en foundation. Då är det här ett jättebra alternativ. Den kommer räcka det så länge. Det här är ett av mina absoluta favorit, lite mer budget. Inte jättebilligt, men mer budget serum. Det här fick vi på Daisy Expo för lite mer än ett år sedan. Och det här är alltså Biotox. Det här ska i alla fall vara som ett organiskt, syntetiskt framställt botox-serum som stramar upp och så. Och det gör det verkligen. Man får en uppstramning, man får en fin lyster, en jämn hudton. Jag älskar verkligen den här. Jag har faktiskt redan köpt en ny. Jag har inte öppnat den än, men jag har köpt en ny. Den här är jättetrevlig. Det är som sagt en av mina absoluta favorit budget-serum. Den har också härsknat, den här kartongen. Eller den här, så här. Svinbra. Finns på alla apotek och sånt. Really good. Jag har också tagit slut på två stycken serum ifrån märket Skintology. Det här är deras Active Booster, som är ett hyaluronic booster liksom innan serum, och sen är det deras hyaluronic serum. Hyaluronsyra serum. Jättetrevliga också. Alltså om jag går igenom ett serum, då tycker jag om dem, punkt slut. Om ni ser produkter, alltså egentligen så är det typ så med allting i de här videorna. Om ni ser de här så tycker jag om dem. Jag gör inte slut på dem om jag inte tycker om dem. Och de här var jättetrevliga. Jag tycker inte riktigt om förpackningarna, blir ganska äckliga efter en stund. Alltså de skaver av sig. Men det kan de ju ha fixat för det här laget. Men jag älskar Skintologys produkter. De är jättetrevliga. Jag har typ inga Skintology grejer kvar. Kanske en rengöring. Så jag kanske får köpa på mig lite.
Jag har bytt mitt huvud på min tandborste. Och jag slängde i den, jag gjorde det i morse, så jag slängde i den här med flit. To remind you to switch your toothbrush. Man ska byta det här huvudet skitofta. Do it, it's nasty. Jag har en Philips Sonicare tandborste som jag inte har köpt själv. Jag vann den på Daisy Expo, nej Daisy Galan för 2 år sedan. Så vann jag den ifrån Philips, jag älskar den, jag har en rosa. Den är fantastisk, jag skulle inte kunna gå till någonting annat, jag älskar den så mycket. De här små huvudena får man ju byta ut då givetvis. En liten mist ifrån MAC har jag tagit ut på. Det här är Fix Plus med coconutdoft. Den har jag tagit slut på. I really liked it. Jag älskar ju, ni vet, Fix Plus. Jag har tagit slut på 2 stycken av produkterna ifrån Fenty Skin. Jag har gjort en full video på Fenty Skin om ni vill se vad jag tycker. Men det här är alltså SPF:et och rengöringen. De 2 sakerna som jag har ändå gillat mest. Eller så, tror jag. Eller ja, kanske. Ja, svårt att säga. Men jag tycker verkligen om dem. Skulle 100% kunna köpa framförallt cleansern igen i full storlek. Men jag har alltid så mycket saker att testa, så det är nog inte säkert att det blir så. Men jag skulle kunna göra det. Och där var Olaplex nummer 3 som vi pratade i början. Alltså hårmasken ifrån Olaplex. Nu ska vi se. Så den är ju också slut. Jag slängde iväg en serumflaska. Jag har en handsoap. Det här är från Woody. Nej, det är Savon de Marseille. Liquid soap i doften Woody Musk. Och den här tror jag att Fredrik fick i sin adventskalender ifrån Lyko, manskalendern ifrån Lyko. Den här gillade vi båda 2 jättemycket. Den är lite flötigare typ, så att det känns, alltså man får hålla på lite längre. Och då är det bättre för man tvättar händerna längre liksom. Den här doften är också helt fantastisk, väldigt fräsch och lite woody sådär. Den skulle vi kunna tänka oss köpa om. Sedan har jag tagit slut på ett litet solskydd. Men gud, herregud, den här har jag haft i min handväska faktiskt. Det här är Dermalogicas Prisma Protect, som jag haft i handväskan hela vintern egentligen. Bara du vet när jag glömt bort. Ibland glömmer även jag bort att ta på solskydd och så på morgonen. Då har jag alltid haft lite SPF 30 liksom i min handväska. Den här tycker jag jättemycket om. Inte en favorit, men jag tycker mycket om den. Hade jag haft den i fullstorlek så hade jag säkert använt upp den. Sen har jag tagit slut på en fullstorlek utav Laneige Lip Mask. Den här har jag haft typ för alltid. Jag har ny redan i flera olika dofter. Jag tycker jättemycket om de här, köper dem gärna. Jag tycker verkligen att det är en av marknadens bästa grejer för läpparna. De är verkligen så bra som de förtjänar att vara. Just nu så har jag en igång som är äpple, tror jag. Den är grön. Är det äpple? Är det kiwi kanske? Den är köpt på Yes Style, men ja, så nice. De har släppt 2 stycken nya dofter som jag är jättesugen på. Men jag har flera stycken öppnade, så det får vara. Och sen har jag gjort slut på en sån här liten Topps Makeup Remover Pads. Som också är lite lik de där från The Pen, liksom bara för att svepa upp under ögonen. Och nu är jag så himla kladdig. Och det var allting som jag har gjort slut på. Vad har du tagit slut på? Vad är det något av det här du vill testa? Är det någonting som jag borde testa igen? Alltså, fattar ni? Ge mig allting ner i kommentarerna. Tack så mycket för att du tittade på dagens video. Ha en fantastisk dag och sen så syns vi igen i min nästa video. Bye!